Tjena på er, Mattias här. Välkomna till kanalen. Nu har jag köpt lite material för att göra bänken som jag pratade om för ett tag sedan. Jag ska börja med att röja bänken, tänker jag. Det är skruvstäd och det är lite grejer hit och dit fram och tillbaka. Ja, ni får hänga med. Och jag vill rikta ett stort tack till er som tittar. Hoppas det ska bli intressant. Så häng med! Nu ska vi bara runda insidan på de här hålen, eller ner till. Vända på skivan och så ska vi då sätta fast skivan. Ja, det är länge att hålla på. Kör vi!
Då var alla hål gjorda. Det här stavlimmat ek. Det är ju inte de bästa skivorna de säljer ute på Hornbach och de här Bauhaus och sådär. Det är väldigt mycket skador som är liksom, ja, som man inte vill ha. Men detta är den sämsta sidan. Jag kommer vända, men jag ska ha olja här och så om jag har olja hemma faktiskt, för att säga. Jag får kolla det. Vända skivan som sagt och så dra fast den. Ja. Ja, det ni såg nu då, det var ju min otroliga dumhet att göra de här försänkta hålen utan att veta att jag har ett ämne att fylla igen hålen med. Så jag har ju då panik gjort de här
rundstavarna med en liten ett stämjärn och så ett hål i en bjälke och så ni ser ju, det blir ju inte riktigt jättebra. Men i alla fall, jag fyller igen hålen som jag vill ha dem, eller som de blir. Och så ska jag hyvla av dem här nu. Sen så får det vara bra. Så det är en arbetsbänk. Den kommer slitas. Så är det. Ja, det var det sista på den här filmen. Det kommer komma mera nu när jag ska göra. Jag ska ju ha en dammsugare under här som ska suga ner smutsen i bänken. Men då kanske ni undrar varför det är så mycket hål på de andra ställena. Där är ju planen på att jag ska 3D-printa en plugg som jag ska bara kan lägga i. Så kan man trycka upp den. Det är ju hål in under här på alla 3 fack kan man säga. Men när jag står och slipar så ska jag ta bort de här så att tanken är att det ska sugas ner i bänken. Alternativt soppa ner i bänken. Och så ut då. Men ja. Det här funkar väl hyfsat bra. Jag har inte
supernöjd med tanken, men ja, det går att sätta fast någonting ganska enkelt. Och det jag köper nog inte igen, tror jag inte. As usual. Det jag tänker däremot vill ha, det är ju såna här snabbtvinnar då. För att sätta fast i bänken. Tvinnar man stoppar ner i hålen och så spänner uppifrån då. Ja. Det var detta. Hoppas ni tyckte det var bra. Tack för att ni kollar och att ni prenumererar. Och gillar ni så får ni naturligtvis trycka på tummen upp. Klia i foten. Ja. Ses nästa gång. Hej på er!